Man hör alltså oftast av det uppträdande att de ser ut i salongen som de vore på sin egen begravning. Däremellan kan det vankas ganska vänliga applåder för den rätt så enkla pjäsen. I nyss presenterade revy fanns en replik, vilken aldrig saknade sin lilla applåd. Du sa den ena till den andra, vet du varför värdfolket alltid lägger ut kort på matbordet med gästernas namn på? Nej, jo, det är för gästen ska veta vad han heter när han reser sig från bordet. Nu kommer spiskroksvalsen. En spiskrok är kanske inte något att hänga upp sig på, bevars. Men den hade likväl sin poäng den med.